Jag heter Petra Nilsen. Jag är kursföreståndare på AST Allmän för dig som har en diagnos inom autismspektrat. Här kan du läsa upp dina gymnasiebetyg och få grundläggande behörighet eller särskild behörighet. Vi vänder oss till dig som vill plugga på högskola eller som vill ha en yrkesutbildning eller som vill plugga vidare på en annan folkhögskola och som vill ha din behörighet. Hos oss går du antingen 1, 2 eller 3 år beroende på hur mycket tid du behöver. Du kommer också få läsa våra profilkurser som är speciella för AST och som ger dig struktur och verktyg för att kunna hantera vardagen. Vi vänder oss till dig som vill plugga upp din behörighet och som är studiemotiverad och som tänker att detta kan vara en bra start för vidare studier eller för arbete. Om du vill söka till oss så går du in här på hemsidan och sen så skickar du in en ansökan. Det är jag som kommer att svara på den och det är jag som kommer att möta dig sen när du kommer hit på ett studiebesök. Du kommer också gå och prova på innan du börjar här. Och studiebesök när man kommer hit och träffar mig och prova på när man besöker klassen och ser hur det känns ett par dagar. Det är 2 saker som man måste göra innan man får lov att börja här. Och sen kan man antas. Om det är så att du vill bo på skolan så kan du bo på vårt internat. Och där kan man även ansöka om att få extra stöd för att stötta upp vardagen efter skoltid. Och då tittar du på länken som finns på hemsidan. Varmt välkommen med din ansökan.